Start har vi om 5 minuter. 5 minuter till start. Kör! Starten har gått. Framme nummer 1, Sotana. Snabbast ifrån 20, nummer 3, Rutbo Roffe. Galopperar 1, Sotana. 3, Rutbo Roffe till täten. Där bakom 2, Vicky Yu. Följt av nummer 4, Period. Där bakom även nummer 6, Drickeprinsen. 5, Furderud Svarten. Liten lucka ner till nummer 7, Åsarappen. 8, Hibokongen. Längre ner 10 supergullet avslutar er 9 vilda Fille. Diskvalificera nummer 1, Sotana, Johanna Stark. Ur första sväng, 3 Rutboroff där framme i täten. Är på väg upp för att passera 500 meter. 3 Rutboroff då för sin del där framme på kilometertiden 28. Leder med nummer 2, Vicky Jo, det bakom som tvåa. Först i andra spår, nummer 6, Strickeprinsen med som fjärde, nummer 4, Period. Liten lucka till nummer 7, Åsarappen. Som vi har det framme nu som femte. Påbörjar längre ner nu också nummer 9, Vilda Fille, som är framme som trea i andra spår. Följde bakom i sin tur utav nummer 10, Supergullet. Nummer 3, Rutboroffe, leder till 1000 meters passering, varvet på en 28,5. Och leder här med varvet kvar med nummer 6, Strickeprinsen på utsidan. Ryggledaren 2, Vickio, 3 på innen, 4, Period, andra ytter 7, Åsarappen, 3 ytter 9, Vilda Fille. Fjärde ytter 10, Supergullet. Längre ner även nummer 8, Hibokongen. Då kommer via tredje spår nummer 9, Vilda Fille. Som är kraftigt på gång här nummer 9, Vilda Fille. Har med sig det bakom i ryggen nummer 10, Supergullet. Men vi har nummer 3, Rutboroffe, där framme i täten. 3, 9, Vilda Fille finns på utsidan och trycker nu till. 9, Vilda Fille sätter upp farten utvändigt om nummer 3, Rutboroffe, här med 600 meter hem. Med som tredje nummer 10, Supergullet. Då har vi ny ledare, 9, Vilda Fille, tagit över täten. Frågan är om det finns någon som kan utmana. Kanske 10, Supergullet som följer som tredje. Det är nu vi ska in i den sista svängen. 9, Vilda Fille leder. Nummer 10, Supergullet, följer det bakom. Vi har nummer 3, Rutboroffe, där invändigt. Men det är nummer 9, Vilda Fille, som har greppet om det här.
här vid upploppets början. Nummer 9 Vilda Fille som leder med 200 kvar. 10 Supergullet provar ytterligare en gång där bakom. Men den nummer 9 Vilda Fille som har greppet om det här med 100 meter kvar. Emilia Leo med nummer 9 Vilda Fille har allt under fullständig kontroll. 9 Vilda Fille. Lopp 9 V44 V32 i samarbete med ALN tills det att utvägning är gjord. Seger räddade jorden nummer 9 Vilda Fille och Emilia Leo, 2 nummer 10 Supergullet och 3 nummer 8 Hibokongen. Det preliminära resultatet lyder 9, 10 och 8. Vilda Fille är uppförd och ägs av Vilda HB. Jan-Olof Persson tränar och Emilia Leo red till segern. Segertiden 25:06. Här delar Thomas Gustafsson ut hederspris till segrande hästsägare och ryttare. Hederstecken till segrande häst. Emilia Leo som tar sin 110:e segern för året. Vilda Fille tar den 20:e segern totalt i Monté. Och är det inte så att han är vinstrikast i år bland Monté-hästarna? Jo, jag tror till och med att han är segerrikast totalt av alla hästar i Sverige i år. Tror han gick om power med den här segern. Vad säger vi om dagens etsans då? Det ligger väl alltid en liten galopp till lut, men hur kändes det under loppet idag? Ja, nej, men idag kändes det jättestabilt. Han kan vara lite från start sådär, men jättefin idag. Och jag red lite offensivare idag för jag var rädd att ge Supergullet ett för fint lopp. Så att jag fick dra sönder dem istället helt enkelt. Invägning väntar. Lycka till. Tack. Segerdefilering får vi av Vilda Fille och Emilia Leo. Vi har defileringen inne på banan för kvällen.